Välkommen till Gräsklipparmannen igen. Jo, vi hade Mats Karlsson som skrev till oss och frågade hur man får väck ett fastrostat hjul på Honda Mimo. Och jävligt bra fråga för att de kan sitta utav helsike. Problemet är ju att de har suttit för länge. Tar man väck de här varje år och fettar in dem så Alex brukar göra med sitt lilla fett här, då har man inte det problemet. Men om man skiter i det, då får man problem. Då får man stora problem. För det sitter ju en kil i där och i däcket. Och får du inte väck det, då är det ett helvete att få väck detta. Det går nästan inte att få väck det. Det går, men så fort du börjar att bänna och slita och grejer så gör du sönder motorn. Det är 2-3 tusen spänn. Och helsike. Så händer detta, då får du offra däcket. Då får du byta däcket. Punkt slut. Du kan inte göra på något annat sätt. Utan det vi ska visa nu, det är hur du får väck, som Mats Karlsson frågade, hur du får väck ett däck som är fastrostad på motoraxeln utan att göra sönder motorn. Hur gör vi då? Och det ska vi visa nu. Så jag tar kameran, Alex. Så får du riva ner den här. Detta är ju en Honda 3000 som vi tänkte att han får riva ner den försiktigt där, och så ska jag visa hur man får väck däcket sen. De brukar sitta rätt bra här. Säger du varför du inte får väck den? Nej, de sitter utav helvete ska jag säga på 3000. Ja. Det är mycket lättare på 520 T10 här. Så har man ett rejält klick va. Det var ju lite att du inte tog en 310 istället då. Ja, jag hade inga som var fastrostade på en 310. Nej. Ja. Så man får ju ta det man har då. Ja, så är det. Men kör på. Ta det försiktigt. Absolut. Man får inte dra sönder grejerna va. Nej. Man får höra de här klicken som sagt och sen får man sluta där. Mm. Så. Det är en jävla tag va. Och igen, kablarna. Ja, Mats tar det lite lugnare än vad han gör. Han sliter ju sönder allting, här ser jag. Så jag hoppas du är lite lugnare. Ja, men det gick ju bra. Fan vad skiten var då. Ja, den såg det kanske inte ut. Ja. Bäst år kanske, men så här blir det. När Du har ett väldigt bra jobb, Alex. Du är inte en mekaniker, du är en städare, är du. Ja. Eller? Ja. Ibland så känns det som det var. Ja. Filmar jag bra tycker du, eller? Om du... Filmar jag bra? Ingen aning. Jag kanske filmar bättre än vad du gör. Jag hoppas inte. Om det har väl med det jobbet också. Vi kanske kan få en kommentar av tittarna, i alla fall några, om Gräsklipparmannen, om jag filmar bra. Så jag tummen upp att skriva att jag filmar bra. Det hade varit roligt. Bräcka Alex lite där. Ja, så det här är vinterförvaring då, gissar jag, eller? Ja. Mm. En av de första faktiskt nu. Mm. Nu varvar du ner lite. Du vill inte ha världsrekordet på att ta ner den. Vi har lite tid. Ja, jo. Den ska inte bli lång, filmen. Den kan vara några minuter bara, men... Det går ju ganska fort egentligen att få ner dem här igen. Ja. Så. Sen vet du att det är fult att svära också, Alex, va? Ja, det... Man tittar på egen risk va? Ja. Så. Det ser ut som ett helvete med. Mycket spindelnät och grejer. Ja, så är det lite spindlar och skit va? Så man får ju passa för om man är lite rädd och så. Så, oj. Den här har ju... Här ser man ju. Det är mycket grejer här, oj. En kaka här. Så ska vi ta väck dem här också så att de trillar väck, eller? Innan jag börjar och visa det. Ja, men precis. Så vi gör det snabbt. Men skämt åsido, gör rent de här nu en gång per år. Alltså det är ju bara att lyfta på kåpan. Tycker ni att det är svårt eller någonting så... Det får komma en kommentar, då får vi visa er exakt hur man gör då. Men det finns ju video på det redan. Men ni kan ju få på Husqvarna eller Stil eller vad ni vill. Ja. Men Alex, du får ta över den här då, va? Så, då är vi tillbaka här igen där. Jo, så här är det då. Så de här axlarna
Vi ska se här. Vi ska se dina verktyg. De funkar. En vanlig M6 där. Nu vet inte jag om det här sitter fast. Den sitter inte 100%. Jag kände det nu att det är inte 100. Men vi visar i alla fall hur ni gör då, va? Eller hur vi gör. Så det går inte att stå och slita och bänna sig här och stå och banka och grejer. För då går motorn sönder. Punkt slut. Ni kvöker axeln, dreven går sönder, den pajar. Så det kostar 2-3 tusen spänn om ni gör detta. Så ni måste vara försiktiga när ni drar ut detta då, va? Jag gör så här att vi för några år sedan så hade vi problem med detta. Så vi försökte komma på en lösning hur vi skulle göra för att slippa och göra sönder motorer hela tiden då, va? För det gick ju på motorer i början, det vet man, så bonkar med hammare och skiftnycklar och bände och dittan och dattan. Så jag kom på det att vi borrar igenom axeln där lite försiktigt med dosfräsbar utan centrumhål då. Så det blir lite, det kan bli lite så här då, va. Utan man får vara ganska försiktig, men nu är det plast så det brukar inte vara några problem. Man får vara lite försiktig. Så. Så man inte borra igenom karossen där. Så. Sitter ju den i där. Då ser det ut så här då, va. Du ser ju att vi har inte borrat i det överhuvudtaget. Utan det är bara borra igenom så släpper det. Där. Nu släpper ju det här för lätt, så det här blir egentligen fel då, va? Men vi får visa en gång till här. Hur fan det ser ut här. Vi får fejka detta lite, men ni kommer fatta vad jag menar. För den sitter ju så här nu egentligen då, va? Så nu ska vi den sitta bomfast där. Vi får inte av den. Utan den sitter utav helvete. Det går inte att få av den. Fast det gör det ju egentligen. Men vi säger att den sitter fast där. Så då borrar man väck det och så får vi väck den här, så sitter ju den kvar där givetvis då, va? Sen gör vi så här att vi tar en vänta lite, jag ska hämta med en mixer där. Fan, inga briller heller. Fan också. Kommer jag hugga med benet här, varför det? Sen brukar vi göra så här. Då tar den på bägge ställen. Ta väck plasten. Så man ser att den går i tur där. Ser ni det? Syns det aldrig? Ja, det syns kanske bra faktiskt. Ja, så. Så att den... precis. Fan, du har så dåliga verktyg till din bänk. Jag tar lite av min bänk där borta om du vill. Så. Tar man bort plasten där. Mats Karlsson var det, va? Det var för mig. Det var du som ville veta det. Då har du ju bara metallen kvar där. Då ser det ut så då. Och den sitter ju så in i helvete fast där. Det går inte för väkten. Ja, då kanske man börjar igen då med skruvmejslar och bara bänna och så. Men det gör inte det, för då går den sönder igen. Utan ni måste ha en avdragare. En liten avdragare. Det går inte annars. Det kan gå, men det är inget att rekommendera. Kör ner mötten en bit. På med avdragaren. Så här kan ni säkert köpa billigt på Pissla på Jula och sådana ställen och Biltema och sånt där. Det är lite så, men det är ju värt att ha en sån hemma, vet du.
Och det ska vara lite med 2 klor. Det går bra med 3 klor också, lite. Och sen så drar ni bara. Pang, till ni känner att den bara lossar lite. Bort med den. Öka gängerna lite, eller så känner ni att det kommer. Så gör ni så här, i med lite sprayolja emellan där. Och så försiktigt nu. Ofta så har ju avdragaren en liten kula på sig då, va? Som fastnar på axeln. Men så, och så kör ni försiktigt där så ni inte kör sönder gängerna. Så. Och så brukar det komma dit någonstans och sen så pang så kommer den då, va. Så är det. Bästa sättet. Dosfräs, vad har vi för storlek på det då? Ingen aning. Jag har ingen aning. Men vad kan det vara? 25-30 mm? Någonstans? Ja du, fråga fel snubbe. 30 kanske. Vi kan ju mäta om det är någon som ska köpa något och säga eller... Ja. Detta var drygt 30. Men det är jättevärdefullt. Så tar vi väck grejerna och då får man offra det här däcket som kostar 250 eller 200 spänn eller någonting då. Hellre det och rädda motorn än att få köpa en helt ny motor. Sen behöver man inte köpa nya motorer om de slutar att driva så, för ibland fastnar vi dem och så står de och spinner och så går växeldrivna går sönder i dem. Det sitter plastdriv i då, va. Då kan man köpa sån repsats och kosta 1000 spänn och så kan man byta ut alla driven här till ståldriv istället. Och då har man tjänat en bra peng på det då. Så vi renoverar otroligt mycket sådana här motorer. Och en ny, vad kostar en ny? 2,7 kanske eller någonting, 2,9, 3000 spänn. Någonstans där. Och så ett drevsats till den, det kostar 1000 spänn då. Men det är onödigt. Men Mats Karlsson hette han, va? Jag hoppas att det här var till någon nytta. Utan det enda du behöver göra är att åka och köpa en avdragare. Eller så går du till grannen och lånar en, så kommer du ner till mig och hämtar en om du bor nära till här. Eller så får du offra ett hjul bara helt enkelt. Då får du väck det. Garanterat. Så hoppas den här videon hjälpte till några. Så får ni ha det riktigt bra. Glöm inte gilla, prenumerera och släng iväg en kommentar. Ha det gött, hej!